Nyan bogan. Nyan. Nyan chan chan. Nyan. Itu yang ini. Oh, bro. It seems that, bro. Yeah, bro. Det är bra, Pendar! Fortsätt! In och ut, Pendar! Mer sparkar! Det är bra, Pendar! Mer sparkar! In och ut! Kom igen, mer sparkar! Kom igen! Pendar, du har här! Du har här, Pendar! Bra! Mycket bra! Mer sparkar, kom igen! Kom igen! Mer sparkar! Mer sparkar, kom igen! Pendar! Han är trött.